Ja, då fångar vi matchinledningen här mellan Rimbo och Vassunda. Sista matchen i VM. Efter två knappa uddamålsförluster. Väldigt bra insatser. Får vi se hur det slutar här nu. Lite avvaktande i början. Bygger upp ett anfall. Vinner lite mark. Passar sidled. Hittar in på linjen. Nej. Frikast. Får se ifall de lyckas komma till ett avslut innan vi... Ja. De spelar också bra försvar, Rimbo. Ja, så där fick vi med ett avslut också på filmen. Vi önskar dem lycka till och summeringen får väl ändå vara, även om vi inte har sett klart för den här matchen, att det har varit ett väldigt bra VM för våra tjejer.